Men det finns mer att upptäcka i Östberlin och om historien om DDR. Här på Magdalenenstrasse hade spionorganisationen Stasi sitt huvudkontor, där man höll koll på de östtyska medborgarnas lojalitet mot staten. En organisation som nog saknar motstycke i historien vad gäller övervakning av ett helt folk. Under mer än 30 år regerade Erich Mielke över spionorganisationen Stasi. Och till sitt förfogande hade han en personal på 90 000 anställda och 170 000 så kallade informella medarbetare. Uppgiftslämnare som spionerade på de östtyska medborgarna som man misstänkte var fientligt inställda till staten. Efter murens fall ställdes Mielke inför rätta, men inte för sin verksamhet i Stasi utan för 2 mord som han skulle ha begått som kommunistisk aktivist på 30-talet. Men på grund av hans dåliga hälsa dömdes han inte till fängelse och kunde sedan leva som en god pensionär fram till sin död år 2000. Idag kan man besöka ett museum och lära sig mer om Erich Mielkes kontrollapparat i det svunna Östtyskland. Under en tid när Moskva-kommunismen stod på sin höjdpunkt och den socialistiska propagandan flödade. Men här finns också kluriga spionutrustningar som för tankarna till romaner av Le Carré eller till James Bond. Som exempelvis en jacka med kamera, en klocka med bandspelare eller varför inte en slips med inbyggd minikamera. Och man kan också besöka de gamla arkiven för att ta reda på om det finns någon rapport över ens förehavanden innan murens fall. Här på Wilhelmstrasse ligger den grå kontorskoloss där en av Hitlers allra närmaste män, Hermann Göring, styrde över sitt luftfartsministerium och det tyska flygvapnet Luftwaffe. Byggnaden överlevde andra världskriget i stort sett utan skador. Och nu finns här Tysklands finansministerium där de tyska skattepengarna räknas, kontrolleras och fördelas. På Berlins gamla flygplats Tempelhof är allting lugnt och här har inte ett endaste flygplan lyft sedan oktober 2008. Redan i början på 1920-talet fanns här en flygplats och det var också här som det tyska flygbolaget Lufthansa grundades. Men det var först år 1934 som den tidstypiska arkitekturen stod på plats som passade bra in i Hitlers storvulna idéer om nazisternas nya huvudstad. Men idag är det drakflygning och cykling som gäller på Tempelhof. Eller kanske bara en promenad på det som en gång i tiden var en landningsbana.